Hello. Jävla bastu! Jag ser ingenting. Jag failade lite. Ja, hörde du det? Kom in lite fel. Fast påsen lät bra. Marcus. Ja. Om man kissar dig och fuktar. Nej, får man inte. Inte det? Nej. Ja, bra. Stänger du inte av kameran så får du den här i skitan. Råkar slå på en symbol som hördes som inte skulle vara där. Tom, filmar du också? Ja. Den kommer börja spel. Du kommer börja höra när typ halva den grejen har gått. Så du ska lyssna en hel tid. Sen börjar. Ja. Vänta, jag visar. Tror jag i alla fall. Det låter bra. Fan. Ligger den som de andra nu, eller? Nej, okej. Okay. Ja, den är bra nu. Testa ljudskillnad mellan olika pukorna. Ja, det är nog bra. Jag vet inte vara naken i natten. Jag tror jag ska vara naken sen. Jag var naken hela natten. Ska jag jaga Johan? Att gå in i Underground Studios kontrollrum. Där har vi mixerbord. En dator. Och kungatron. En William. Och en bög. Ja, en bög. Va? Fan är du här? Nej, Johan och Räven. Kan inte ta bara det senaste nu? Kan du lyssna på hela låten? Ja. Jag vill också höra det senaste. Jag vill ha som helst. Vad gör du? Va? Vad gör du? Vad menar ni? Om det vi tog. Nej, vi spelar in nu. Vi spelar in. Bara lack. Vilken fin gitarr du har. Right. We are the masters of recording. Vem är du? Jag vill vara Steven Wilson. Är den utmarkerad nu då? Nej. Ja, jag tror det. Jag tror att om du trycker på play, eller klicka där, eller vad fan det var, bara klicka där någonstans. Där uppe? Ja, jag vet inte fan. Det var där någonstans han klickar. William, vi testar nu så vi klickar till. Vi hoppas det kommer på rätt ställe där. Då kör vi. Ja. Nu börjar den långt i förväg. Nu blir det fan inte samma ställe. Nej. Av någon jävla anledning. Var det han klickade? Vi får ta. Vänta, där.
Får jag lyssna? Ja, ja. Nu ska vi ta bort den. Ja, det är klart. Jag kan inte ha sett det. Var är det? Om man klickar. Jag ska bara kolla en grej. Jaha, och man får klicka innan där den ska börja spela. Okej, nu vet vi. Nu börjar den på samma ställe som den var innan. Ta samma ställe igen. Det funkar ett tår där, vad hände sen? Det blev så här. Ja, det blev så här bara. Men vi testar nu, ändrade jag pressen till Broke D och drar ner mid. Det är fan kul att titta och killa så här. Ja, absolut. Jag kanske tycker det suger min balle, men det... Nej. Jag tycker det är skoj. Viktor, är det du som är punchrullemannen eller? Ja, vad har jag gjort med mina punchrullar? Klämt den i bollen. Klämt den mellan länken. Ja, men vad fan! Nej. Han har mosat den. Marcus sagt det redan bilen. Give me some space, ja. Man kan gömma sladdar och... Kan vi inte ta en låda eller något, eller? Nej. Vi går ut och prekar. Dum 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 dum. En stol? En byrå. En nattduksbord ser det ut som. Kommer vi hitta något? Ja.